Hjärtligt välkomna till Rätta Virket. Ge en varm applåd till eftermiddagens programledare Katarina Hultling. Tusen tack! Mycket varmt välkomna som sagt var. Ska ni vara hit till Örebro slott. Katarina Hultling heter jag och har ett förflutet på Sveriges Television. Det tror jag de flesta av er känner igen mig ifrån. Jag har ju varit på TV-sporten i 100 år, så där känns det nästan som. Sen 10 år tillbaka är jag frilansare och har gett mig ut i den här riktiga världen som jag kallar den för. Det vill säga att vara programledare, moderator, konferensier, vad det nu kan vara för någonting ute i företagsvärlden och eller i olika organisationer. Det är jätteroligt tycker jag. Jag brukar säga att det är underbart att äntligen efter alla år bakom en kameralins få se människor i ögonen på det här sättet. Jag tycker det är superhäftigt. Örebro har jag en del anknytning till. Min pappa är härifrån Örebro. Han var ju från en sockensläkt här lite väster om stan. Så att jag känner mig väldigt hemma när jag kommer till Örebro faktiskt. Både min farmor och farfar ligger begravda här i Örebro, så vi är ju här emellanåt och tittar till graven. För ett par år sedan så jobbade jag tillsammans med Stora Enso i Stockholm när de hade det som de kallade för gallringståget. Det har ju också funnits någonting som har kallats för virkeståget. Och den här gången är den här driven som ni nu kommer att vara en del av kallad för Rätta Virket. En skog är en investering som är värd att vårda. Om det skulle se ut så här växer inte skogen lika bra. Den blir mindre motståndskraftig mot stormar och har inte samma värdetillväxt som en välskött skog. Att sköta skogen är egentligen enkelt. Det går att få hjälp med röjning, gallring, avverkning och plantering. Och det finns goda råd att få. Stora Enso har lång erfarenhet av skogsbruk och erbjuder många kvalificerade tjänster. Även helhetslösningar. Vi på Stora Enso Skog tycker att skogsvård är oerhört viktigt. Inte bara för oss, utan för hela Sverige. Tittar vi 80 år tillbaka i tiden så har vi haft en helt fantastisk utveckling av det svenska virkesförrådet. Och det är en effekt av att vi i Sverige kan sköta skogarna på ett väldigt bra och uthålligt sätt. Men det finns fortfarande kvar en stor potential att ytterligare öka tillväxten. Och det vi kan göra från Stora Enso Skog är att hjälpa den enskilde skogsägaren att göra sitt skogsägande så enkelt som möjligt så att vi kan tillvarata den potentialen. Idag är det allt fler skogsägare som inte har skogen som sin huvudsyssla, och då kan det vara svårt att hinna med allt som ska göras. Därför erbjuder Stora Enso Skog dig lösningar genom hela kedjan med allt från skogsbruksplan, både i pappersform och online på webben, till rådgivning, röjning, gallring, slutavverkning och nyplantering. Vi erbjuder dig hjälp att ta rätt beslut. Hjälp att ta rätt beslut. Jag tycker det påminner en del om livet det här som han pratar om här, vdn. Röjning, gallring, avverkning, nyplantering. Man kan se på sitt liv ungefär så. Hörrni, den här första timmen här inne i den här salen kommer att gå till så att vi ska se några stycken filmer här längs vägen. Och de frågor som filmerna väcker, de ska vi få hjälp av en panel att besvara. Och mot slutet av stunden här inne så ska de också få presentera lite grann av det som de själva har att erbjuda er som skogsägare. Målsättningen att svenska skogsägare ska bättre sköta och verka i sina skogar. Nu vill jag att ni ger en varm applåd till den panel som ska representera här uppe på scenen. Till att börja med ifrån Swedbank, Magnus Hammar. Välkommen Magnus. Tack så mycket. Tackar, tackar. Skogsstyrelsen är här och representeras av Anna-Lena Lindström. Välkommen. LRF Konsult är ju en känd spelare på banan. Välkommen Gabriel Mörner.
Och sist men inte minst ifrån Stora Enso då, välkomna Börje Hellman. Hur mycket skog äger du, Börje? Vad var det nu då? 17 träd tror jag. Ja, ungefär. En villa tomt. En villa tomt. Ja. Ja. Hör du, hur funkar det om man ska avverka på en villa tomt, får man göra det hur som helst eller måste man fråga då? Ja, familjen får man fråga. Ja. Ja, du har ju ganska stora friheter. Okej. Okay. Ja. Men det är inte så att man, även om man liksom äger sin mark och man har friköpt tomt, så behöver man inte ringa till kommunen och fråga om man ska, nej, om man får eller inte får? Avverka på du. Okej. Okay. Ja. Härligt. Nu har ju inte jag någon villatomt. Jag hade det förut, så då hade jag tre träd. Hade jag då. Nu har jag en jucka palm och jag försöker få Stora Enso att tro att det är ett träd också. Fast de säger att det inte är det. Inte på våra breddgrader i alla fall. Gabriel, har du skog? Nej. Nej? Ja. Men du jobbar på LRF Konsult. Vad gör ni för någonting? Ja, det mesta inom skog förutom det praktiska ute som till exempel Stora Enso gör och bankdelen och tillsynsdelen. Utan det är mycket skogsekonomi, rådgivning, generationsskiften, fastighetsförmedling. Som hela kedjan hos skogsägare. Men även för tjänsteföretag och så vidare. Okay. Juridik. Mm. Magnus, ni är ju en bank då. Ja. Och vad kommer det sig att just Swedbank är så intresserad av och kan så mycket om skog och skogshantering? Ja, dels så har vi våra rötter ute på landsbygden och vi har ju tillsammans med sparbankerna ett 600 kontor ute i landet och ett par hundra lantbruks- och skogsrådgivare. Och det är bara för att hjälpa er som kunder och det är ni som är många av våra kunder och väldigt många engagerade medarbetare som kan och vill och hjälpa både att finansiera och dels förvalta pengar då. Känner du att ni som bank sticker ut liksom när det gäller just skogshantering jämfört med andra banker eller? Det som sticker ut, alla har ju samma tjänster bankmässigt, men det som sticker ut för Swedbanks räkning är att vi har en stor bredd och vi har många, många som kan det här och en lång erfarenhet. Mm. Så att det är våran styrka, kunskap att hjälpa till på rätt väg. Hur mycket skog har du? 8 hektar, Enköpingstrakten. Det var värst. Oh. Ja. Är du ute och sköter skogen själv eller? Ja, lite grann. Jag kan köra motorsåg och röja och plantera gjorde vi här för några år sedan. Okej. Okay. Ja, så att det är på gång. Härligt, du vet vad du pratar om alltså. Lite grann. Ja, det är bra. Anna-Lena, du representerar ju Skogsstyrelsen och det är en myndighet. Precis. Det låter ju väldigt tungt och fint. Precis, vi är en myndighet och vår uppgift är ju att se till att vi följer svensk skogspolitik. Att vi sköter våra skogar på ett hållbart sätt. Men vi är ju också rådgivande så att ni ska ju kunna komma till oss och be om råd, gå utbildningar hos oss, få information. Så att vi är ju villiga att hjälpa till så gott det går för att vi ska sköta våra skogar. Vi gör ju också en del uppdragstjänster så att vi är en lite annorlunda myndighet på så sätt. Kan man ringa till er liksom om man känner sig osäker? Det kan man absolut göra. Ja, utan att bli liksom skrattad åt så? Man blir aldrig skrattad åt, hoppas jag. Nej. Vi tar alla frågor på allvar. Mm. Okej, okay. Och var någonstans är du verksam? Du är verksam här i Faggorna, eller? Ja, precis. Jag jobbar ju i Örebro län. Då, så vi har kontor i Lindesberg och i Örebro. Ni är mycket välkomna hit allihopa. När vi gjorde det här gallringståget i Stockholm för några år sedan, då handlade det väldigt mycket om utbor, sådana som ju inte bor på sina fastigheter men ändå äger skog. Och då hade vi också det här upplägget med lite filmer som skulle visa hur det ser ut ute i verkligheten. Problemet bara var att vi hade inga som fanns i verkligheten, utan vi samlade ihop grannar och kompisar och någon arbetsgivare och sådär för att få ihop till att spela rollen av att vara skogsägare ute i skogen. Men efter en av de sessionerna så kom det fram en kvinna och sa: jag heter Märit Johansson och jag vill bara säga att vi är precis det ni har visat här. Vi är precis en sån familj. Så till den här gången så har vi använt oss av Märit Johansson och hennes familj och framförallt då hennes pappa som heter Ove Eriksson.